Idag har jag gått upp ur sängen eh, vid en rimlig tid, borstat tänderna, funderat ordentligt på att ta en dusch, haft ett eh, planeringssamtal, eh, bryggt inte bara en men två koppar, eh, två kannor te, druckit upp nästan alla, allt te. Uh, har schemalagt vilka dagar jag ska till gymmet, men jag har inte gått till gymmet. Jag har bokat en tid hos min varverare. Uh, och jag har uh, uh, gått och hämtat uh, två paket. Uh, och uh, så jag har jag köpt schampo uh, till min flickvän. Uh, uh, så man kan helt klart säga att, att jag har utfört 12 där Hej och välkomna till Tveksamt filmpodden då vi ser på svensk film vi minns, men kanske av fel anledning. Det vet jag för jag heter Anders och med mig, som vanligt, mannen med konsten, Sebastian. Direkt in på konsten, okej okay, vi hoppar dit på en gång då. Ja. Vi gör det. Ut i helbild på Sebastian. Den här veckan är det eh, två försupna tanter och en i husvagn. Allt, nej, husvagnen är redan såld. Eh, men, mm. men tanterna, absolut, bara höra av sig. Ja, och för eh, de som eh, lyssnar på podden, det är vi evigt tacksamma för. Mm. Eh, för att göra lite syntolkning då, mm. så var det då två tavlor. En på två försupna tanter mm. och en på en skrutehusvagn. Ja, ungefär som det jag sa menar du? Eh, korrekt. Ja. Hej! <laughs> eh, Hej, eh, hey, hur är läget? Eh, nästa fråga. Uh, <laughs> Nej då. Ja, det, det, vädret. Ja, idag var det åtminstone solsken och det blir ljusare. Ja. Mm. Mm, hur, mm. hur mår du? Mår du bra? Jag har börjat gymma. Oh, jag behöver inte gymma längre för att mitt, mitt jobb som jag har, jag är ju, jag är ju numera anställd, eh, ja. och det är väldigt fysiskt det jobbet, så att jag, mm. jag behöver inte gymma längre. Nej, vad tragiskt för dig, tänkte jag säga. Vad trevligt. Nej, på sätt och det, vis. Mer, mer det första. Men, men ja. så kan det vara i, i de ekonomiska tider vi lever i nu. Ja, jag mm. har ju haft planeringssamtal med Arbetsförmedlingen. Oj, oj, oj. oj. Ja, det, det, det gick... De försökte avgöra om jag skulle vara med i Arbetsförmedlingen Kultur eller inte. Och mm. eh, vi kom fram till, kanske. Ja, där har jag varit också. Till grejen är att när man väl kommer in i Arbetsförmedlingen Kultur, då kan man alltid säga så att, Nej, men jag, har varit med jag var med dem förut, så bara gå in i det. Mm. Och det positiva med Arbetsförmedlingen Kultur, nu har, det, nu har jag varit egenföretagare så himla länge, och så här, men, men innan det, så var det ju lite halvdrygt att vara arbetssökande när man håller på med det vi gör. För ja. att det, det är så få jobb som finns och Arbetsförmedlingen Kultur vet om det. Så de är så här, vi vet. Så gå du och sök de få jobben som kommer ut, men du behöver inte söka någonting annat, och det är jätteskönt. Mm. Jag har ju, för nu en herrans massa år sedan, läst en utbildning som heter Kultur och mediegestaltning, vilket mm. betyder att hälften av mina klasskompisar de är med i kultur de andra är det inte. Och det har alltid varit en typ så här, ska man vara med där eller ska man inte? Och det har bara berott på vem de har gått och pratat med. Ja. Så det är spännande. Mm. Det som också var spännande och visa på hur gammal man är, var ju att det här var ju ett samtal. I telefon. Det var inte den här mm -hmm. ska skammen med att behöva gå Nej. till en fysisk plats med arbetsmiljö. och använda någon av deras jävla konstiga typ såhär inloggningsgrejer. Som inte har någon ordentlig mus utan en, en sån jävla... oh. tumgrej. Och sånt. Så det var ju spännande. Det gick liksom, de var typ så här, vi kommer ringa mellan halv två och halv fyra. Så ringde de kvart i två och sen tog det en halvtimme. Men Arbetsförmedlingen har ju inte så, så mycket funktion längre. Nej, de Nej. gjorde ingenting. De var Nej. typ så här, har, har, du, något, har du något kontaktnätverk? Och jag var typ så här, jag är på LinkedIn. Och det var uppenbarligen Aha. godkänt. <laughs> jag är på LinkedIn. Skulle du kunna tipsa ditt nätverk om oss? <laughs> Säger mm. Arbetsförmedlingen. Det är ungefär så det är. Eh, nu för tiden. Ja, ehm, uh. ja. Men, men vad roligt. Vi är, vi är två knegare eh, på mm. ett eller annat sätt egentligen. Vet du vad vi är? Nej. Vi är klassiska kulturarbetare. Ja, vi är verkligen det. Och vi driver den här podden och har nu startat den här YouTube-kanalen. Och skämtsamt säger vi, om, och vi skämtar om att den flyger snart, och vad, vi ska, vad ska vi göra med alla YouTube-miljoner? Och innerst inne så tänker vi, det kanske finns en chans. <laughs> alltså, det är ju... Uh, dilemmat du har här är ju att jag, jag är ju på riktigt bra på YouTube, jag så jag vet ju exakt hur lite pengar det finns i, det här. I know. Men jag, jag, jag vet jag jag är också ganska bra på YouTube, men jag, är inte, jag, jag skapar inte så mycket, men jag har, jag, har gjort min, min, jag har gjort min läxa, om man säger så. Mm. Det, är, det enda vi behöver göra är vi att vi behöver dra in de här feta sponsorpengarna. Det är precis dit jag, jag är på väg. Att, för att tjäna men, pengar så är det det vi måste. Så, men, ni som lyssnar på det här, för tusan, hör av er. Vi når ju ändå ett gäng. Både på YouTube, men främst faktiskt via podden då, där Spotify ja. i, går i bräschen. Men, men vi ligger ju på, på ett par tusslyssningar lyss, i, i, i månaden åtminstone. Det måste ju vara värt ja, något för det, helvete. Det är, det är trevligt. Mm. Och apropå saker som är trevligt, mm. vet du vad vi ska göra innan vi drar igång? Nej. Vi ska faktiskt ge en liten shoutout till en av våra lyssnare som varit med ett tag, mm. som uh, Hörde av sig. Det var väl typ förra veckan, eh, det var Gustav som hörde av sig och bara var typ så här. Eh, här, här är lite filmer, oh. jag har spelat in på VS Alltså vilken jävla hjälte. Uh, problemet med de här filmerna, mm. det är ju, för det första är det ju ganska obskyra filmer, vilket vi älskar. Ja. Och det kommer vi prata om, om idag, visar det sig. Mm. Men det är också så att det betyder att det är jättesvårt för er att få tag på dem sen, <laughs> det. som lyssnar. För vi ja. vet ju också att det är vissa som vill se det vi ser och så vidare. Det finns men, ju, men å andra sidan så går vi alltid igenom handlingen ganska ordentligt. Så, det ja. Mm. Det är uh, nästan som att man har sett den. Ja. Men jag vill bara ge en liten shoutout för det var verkligen Jätte, jättesnällt och mm. vi uppskattar alla er som skriver. Ja, vi verkligen. Vi har, vi har faktiskt eh, nå, ganska många lyssnare som är duktiga på att höra, oss, vi, eller att höra av sig. Vi får ju mycket så här, tips också eh, om typ så här, filmer som, som är på väg, eh, när skådespelare tyvärr har gått ur tiden och lite sådär. Vi får jättemycket. Vi är också ganska duktiga på att svara de personerna direkt. Sen så kanske vi borde vara bättre på att så här, lyfta upp dem i podden. Uh, ja. För det de gör. Uh, sen vet jag inte om det är därför de hör av sig. Jag tror att de mest hör av sig för att de vill vara snälla och att de gillar oss. Men All det kanske kan fel. vara... Vi, det är ju ett fint sätt vi att visa... Fel. Vi ja. <laughs> de ja, men det, det är ändå ett fint sätt att visa uppskattning. Att faktiskt ja. säga såhär, du, tack Gustav. Mm, mm. Hundra uh, procent. Jag nuddar lite vid det innan. Mm. Uh, i, i den, här, den här gången har vi ju sett på tolv bragder. Jajamän. Vilket uh, det visar sig att <laughs> i eftersnacket i uh... I förra podden så insåg du att du känner den här, eller är bekant med regissören. Ja, precis. Vi, vi, gick, i samma, vi gick i samma klass på, på hög, i högskolan, alltså på min mm. filmutbildning som jag gick. Och han eh, hoppade av efter, efter år två och drog till Norge och blev filmare på riktigt medan jag satte mig i kön i Arbetsförmedlingen. Eh, och sen så träffade jag honom när vi var och snackade på, på Göteborgs filmfestivalen mm. där. Eh, det var senast, och då hade han ju inte gjort den här filmen än, utan då var han där med en annan film. Eh, så. Men det är lite roligt ja. och också lite läskigt, för jag vill ju inte... jag vill, Så här, det säger vi ofta, vi, vi gör ju inga filmer själva. Vi fattar att det är ett, ett supersvårt och ett jävla coolt att överhuvudtaget lyckas göra en jävla film. Mm. Eh, men är, vi, det... vi, vi går ju också igenom filmer och ger dem kritik. Men ja, ja det, det är äh, ju det är ingen därför... dålig sak kanske. Nej, det är därför ni eh, lyssnar från oss. Mm, mm. Men anledningen till att vi tog upp den anledningen till att jag tog upp det här direkt i början var ju för att det här var inte anledningen till att vi valde den här filmen. Nej, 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 utan nej. I vårt planeringsmöte för våren så går vi alltid igenom, ja, men har du kommit in något nytt på till exempel SFN time mm. eller Kultpix uh, och vi kollar också på um, SVT Play och, no mm. och några andra. Mm. Och den uh, Tolv Bragder låg på SVT Play ja. uh, och det som är spännande med den är att det verkar inte finnas nästan någonting skrivet Nej. om den någonstans. Uh, och den har också en ganska spännande, när man går in på Svensk filmdatabas och kollar mm. så ser man att ja, men, första festivalvisningen var 2022, alltså andra februari 2022. Mm. Men Sverigepremiären Så sjukt. Var 15 december förra året. På specifikt SVT Play då. Alltså det vill säga för två månader sedan. Ja, och mm. den har inte haft Jag har inte, nu har jag inte jag googlat jätte, jätte, jätte jättemycket. Nej. Men den har liksom inga recensioner på, på våra större svenska typ så här filmsajter. Alltså Moviesign som typ alltid har någonting. Mm. Och, när det händer, då blir jag direkt intresserad. Mm. För då är det så här, det här kan vara någonting som Stockholmsresan. Ja. Som bara har liksom har, man har gjort den och sen så har den blivit fast i någon typ så här... Inte, antingen i produktion, eh, production hell inte i redigering. Mm. Eller man har inte hittat någon som kan, eh, liksom få, få ut den. Mm. Och sådana saker. Och, här vet vi ju inte riktigt vad som har hänt. Den är, jag tror den är delvis, typ så här, producerad av eh, SVT och det är en samproduktion med Film i Väst mm. och SVT. Jag tror, Norsk Filminstitut har också gett stöd. Ja, precis. Så. Um, och, det, så att, precis, och det är väl antagligen för att Isr-regissören bor i Norge, bor och är verksam ja. i Norge. Då. Mm. Uh, så att det, det är därför vi har valt att ta upp den. Sen, ja. När själva premissen för filmen då är att eh, i Södra Ryd finns det oskrivna regler om lojalitet, manlighet och status. Efter ett slagsmål där Food lämnar bästa vännen Sally i sticket blir han utfryst av gänget. Och sen så måste han då utföra tolv bragder för mm. att komma in Exakt, och det är ju i det här gänget som, igen. Det, det är ju det här som är filmen och det kommer vi gå, gå igenom sen. Och eh, den... Den slår ju, så här, den befäster och slår hål på liksom, fördomar eh, samtidigt skulle jag säga. Och det, kan, det kan vara lite, det kan, vara, det kan nästan vara lite jobbigt att titta på ibland. Samt, mm. Och sen så kan det också vara ganska nyttigt att titta på det. Eh, men vi, vi kan prata om det, för den har till en viss del en viss dokumentär stil i sig. Ja. Den har många stilar, vi kommer, vi kommer att prata om det också. Mm. <laughs> eh, eh, det som är det är att det finns ju egentligen inga namn som man känner igen, som är med i den här. Eh, gissningsvis så är det här, de här personerna i filmen spelar ju typ sig själva, eller versioner av eh, sig själva, skulle jag säga. Ja, alltså det vi vet om filmen är att Iser har gått ut och sagt att eh, de här karaktärerna som det handlar om. Mm. De, det är inte någonting som har hänt uh, honom eller någon annan runt omkring på riktigt. Men de är inspirerade av, av karaktärer mm. uh, under hans uppväxt. Mm. Som, så vi, uh, som jag förstår är i Södra Ryd. Mm. Uh, för de som inte vet vart det här ligger någonstans. För det visste inte jag. För det finns Södra Ryd finns, finns på mm. flera ställen i Sverige. Mm. Så är det uh, Skövde ja. vi är i. Mm. Uh, Och den utspelar sig väl också typ för 10-15 år sedan? Jag tror det. Så här, För de gamla nog, precis, och det är inte så mycket fokus kring telefonerna, vilket Nej. tyder på att den är nog 10-15 år. Eh, eh, 10-15 år sedan, kanske ännu längre sedan den utspelar sig. Jag, eh, det, det, så här, det spelar inte så stor roll för filmen eh, vilket år det är. Så. Vi ska också säga att den här filmen mm. är helt i svartvitt. Förutom det. lite grafik som vi kommer komma till sen. Grafik om men, elefant menar du? Ja, ja mm. men alla typ så här tidiga produktionsbilder som finns på svensk filmdatabas, mm. de är i färg. Japp. Så att jag blir lite tips här, har den här varit i färg? Och sen har ni gjort om den till svartvit. Uh, för jag vet inte om det finns någon anledning att ha den svartvitt. Men det kan vi också fan, Jag känner mer så och mer att, att jag skulle ha kommit på kopplingen lite tidigare. Så att du hade kunnat fråga? <laughs> ja. D ja. det, det kanske hade varit en, en bra idé. De, eh, men, men det får väl vara någonting som hänger över oss kanske. Och, ja, och vi får... Och, precis. kanske nås av att vi pratar om den, så måste jag först be om ursäkt och sen så får jag ställa lite snälla frågor. <hållandet> <hållandet> Okej, okay. men med det sagt, mm. ska vi gå igenom filmens handling lite kort? Eh, det lär vi ju göra. Direkt när filmen börjar så sätter den ju en ton. Det gör den ju. Eller så här, den, den sätter ju vilket berättar, vilken berättarteknik den kommer ha. Det är ju att mm. den kommer ha en, en berättarröst som för oss igenom handlingen. Eh, och berättarrösten eh, tillhör ju en person som heter Salle. S Salle heter mm. han. Salle. Salle. Han, det, han. Det låter så här, vi lyssnar lite. Mm. Mm. Jag Det fick mig att tänka på vänskap. Jag menar, vad är vänskap? Vad Jag ska Vad är vänskap, helt ärligt? Är det att hjälpa din vän och bära kryddor? Jävla sexöring, är till mammas synd! Ey! Ta att inte tveka en sekund och backa din vän när han hamnar i ett slagsmål? Jag vet vad det inte är i alla fall. Där är att inte låta din vän Får strejk medans du springer därifrån som en fitta. Så det vi får reda på tidigt är ja. ju att den här berättelsen egentligen handlar om eh, en kille som heter Food. Mm. Eh, men det är Salle som berättar och först får vi reda på vad Salle är för person. Och Salle är en snubbe som har ett gäng killar med sig. Ja. Och han tycker om att slåss. Och han är antingen den som muckar till bråk. Mm. Eller är den första som springer in när någon annan blir anfallen. Exakt. han är, han hävdar att han alltid är eh, lojal. Mm. Men, då vi, vi får, och att, typ, food, eh, är en, han undviker alltid konflikter. Han, när det, när det blir storslagsmål, för de är fem personer, fem, sex personer i det här gänget. Mm. Så är han alltid den som, han vet inte vart han ska vara i ett slagsmål och när han väl försöker vara med i ett slagsmål så, typ så här, är han, han bara Han misslyckas Dubalik. lite. Liksom. Ja. Det, fin det finns någon scen när han ska liksom sparka någon som ligger och då sparkar han i luften istället. Han är, liksom, mm. han är rätt värdelös och ganska rädd och helst håller sig utanför fighten. Och sen så är det väl också en grej om att när fighten är över, så, så skryter han lite om det han har gjort i fighten. Och mm. har fighten gått dåligt, då får han skit för att han ljuger. Har fighten gått bra, då är alla glada och eh, går med på att han, mm. han ljuger lite sådär. Och resten av filmen mm. så kommer vi i, i större utsträckning få följa, eh, så att säga, Foods perspektiv. Ja. Men det kommer alltid vara med Salle som berättar röst Exakt. Och, eh, Salle är inte alltid en, vad ska man säga, sannings... Eh, han, man, det är inte säkert att han alltid berättar sanningen i sin berättarröst. Nej, han berättar väl sitt perspektiv, ja. eh, kan man säga. Och han, han är ju filmen igenom ganska negativt inställd till food också. För han, alltså ja. hela vägen till slutet. Han tycker ju food är en, är en, en svikande idiot. Ja. Men vi andra får ju, får ju följa med det som händer på riktigt, samtidigt som vi får höra Salles version, väl? Mm. Ja. ja. Eh, och anledningen till varför Salle är så, är så arg, det är för att eh, innan vi får den här berättelsen om, om alla personer och, och liksom så här, så, så får vi liksom en början av en scen när eh, några hoppar på Salle. När ja, de hoppar på Food. Och ja, just, och, det, och, just det, och sen så Salle kommer tillbaka. Salle till hans undsättning och då när Salle börjar få stryk, då springer Food därifrån eh, och lämnar eh, Salle i sticket. Sen så hävdar ju Food själv att han ångrar sig på bussen men inte kommer mm. ut. Och sen så åker han förbi och ser hur Salle blir liksom sönderslagen och hamnar på sjukhus i stort sett. Ja, mm. och sen så typ undviker... Ja, och sen så hoppar filmen tillbaka lite, det som mm. händer innan. Och då får vi reda på... Vi blir presenterade för några i, i gänget. Mm. Vi alltså... De är ju aldrig riktigt tydliga med hur gamla de är. Men det verkar som att de här går, de går på gymnasiet. Det gör de 100%. Ja, uh, mm. så att de är någonstans är jag, över övre tonåren. Mm. Uh, och, uh, Jag vad ska säga, av, vi får följa Food. Uh, de ska, det visar sig att de ska, och det här tycker jag var roligt för jag skrev ner det. För jag är mm. lite avis. Mm. Det, för, det, det första som händer är att de ska på, typ, så här, de ska på discobad. På badhuset. Ja, jag, jag tyckte också, har, har, du var, har du varit på det någon gång? Nej, jag har jag, aldrig jag, varit på disco. Nej, jag visste inte ens att det existerade. Uh, och det, vi får också träffa några uh, i hans familj som mm. tycker att han ska vara hemma för hans kusiner är där har jag för mig. Typ ja, precis, är, på precis. Men han är alltid lite typ såhär, uh, jag kan inte. Och det ska väl, jag tänker det är viktigt att säga det här i början också. Att du och jag är A, uh, mm. har, jag skulle säga att vi båda har fel uppväxt, men vi vet ju att din har ju varit så jävla rough. Så att, så att, det, det, att, så att, I den här filmen så använder den här gänget grabbar använder bror och mm. helt ärligt som mm. uttryck väldigt, väldigt mycket. Ja, ja. Jag har aldrig använt kallat någon för bror. Det har inte jag heller. Jag. Det går liksom inte riktigt att Apa det de säger, för att det Nej. kommer ur fel munnar. Alltså, jag tror inte ens att vi ska ge oss på det. Nej. Uh, det vi däremot skulle kunna ge oss på, det är ju vårt perspektiv. För att de här, den här uh, gruppen av människor har, ju, har man ju stött på. Mm under hela sin uppväxt. Ibland så har, i alla fall jag, försökt varit med i den, och, och, och ibland så har jag liksom sett den vid sidan, jag har varit rädd för den, jag har varit... Alltså det är så här, det, det finns ju liksom en, en kultur som är lite så här gränslös, ja. som, eh, som, som man har stött på. Sen, sen har det väl kanske inte med att de inte är liksom födda i Sverige, att de är andrahandsinvandrare, eller vad man ska säga. Det är inte der, det det handlar om. Andra generationer, Andra generation. Säga. ja precis. Andra generationen. Eh, men det, det är inte det det handlar om, utan det är ju snarare så här, den stilen de ja. representerar. Ja. Det, det ska jag också säga, att de går alla i Adidas-brallor och typ Adidas eller annan eh, leisure wear. Ja, precis. Jag eller, tror Salle, ja. Salle har väl Nike-skor. De andra ja. tror jag rockar Adidas-skor hela gänget. Ja. Mm. Och eftersom <laughs> hela filmen är i så är de mm. alla, Mörka kläder med vita typ Adidas uh, highlights och liknande. Ja. ja. Uh, vi presenteras för lite andra personer på vägen till bad. Mm. Framförallt så presenterar vi för Basam mm. som inte är en person i gänget. Nej. Men han är den typ som ingen muckar med. Ja, han, han snor allas grejer, mm. men ingen muckar med honom för att han spöar skiten ur dem, verkar det som. Exakt. Han, man, det är svårt att avgöra hur mycket äldre han är. Jag känner ju att han är typ den personen som Salle kommer att bli. Ja, för Salle älskar ju att slåss, men inte mm. ens han vill slåss med Basam. Men Nej. han försöker ändå liksom skydda de andra. Vi får en scen där Bassam anklagar alla andra för att ha snott pengar. Hans pengar när han är på badet har försvunnit. Precis. Så att han har blivit av med 40 kronor, så att nu är alla skyldiga honom pengar. <laughs> uh, uh, hur som helst, efter det här badet, och det här är lite fram och tillbaka, det är fortfarande Salle som berättar hur mm. fantastisk han är. Så går han till, är det familjens pizzeria? Eller han, han behöver ta, gå till den här pizzerian för att bära med sig lite saker någon annanstans. Mm. Uh, och han, ingen annan vill hänga med. Men sen bestämmer sig Food för att följa med, så han hjälper till och ska bära då saker från den här pizzerian. Och det är när de är Precis. på väg därifrån som de blir anfallna och uh, Food springer därifrån, sen får mm. vi reda på Från eh, Salles berättarröst då att eh, Foda har försökt hålla undan från alla Fram tills resten av gänget typ hittar honom mm. För i Södra Ryd är jävligt litet mm. Och då går alla till sjukhuset och försöker prata med Salle Men Salles pappa berättar att nej ni får fan inte komma in nej. Ni får komma tillbaka sen mm. Och sen Efter lite senare så uh, Kommer, när väl Salle kommer tillbaka så blir uh, food på toaletten. För att först så låtsas som att Salla inte vet någonting. Exakt, uh, han säger, han, han låtsas att han har minnesförlust, att han inte ja. kommer ihåg någonting. Och, och, och food är lite så här, ah, okay. ja okej, jag var inte ens med när det här hände. Har ja, men har jag inte jag någon minne från pizzerian? Jo, jo, men jag följde med till pizzerian, men efter mm. det så, så var jag inte med. Och sen så till slut så uh, blir liksom är ju Salle ärlig och är lite så här, du, jag, jag kommer ihåg alltihopa, du är en jävla svikare, du är en jäkla eh, F-ord och, och så. De är så här, inklippen är eh, kanske inte, de passar ju inte. Det är väldigt, väldigt rufft språk. Ja, det är, och alltså, det är också typ så här, det är, det är sällan som att det förmedlar allting som behöver sägas. Nej, och sen är det så här, jag, jag, eh, jag hade ju inga undertexter. Nej, inte jag och, heller. Eh, ljudinspelningen är ibland bra, ja, ibland bra. väldigt svajig. Ibland ja. är det liksom ka kameramicken som har, är den enda micken som har fungerat. Så till slut så fick jag fick liksom plugga, plugga in lurarna för att överhuvudtaget höra. Och på det så är det väldigt mycket förortssvenska som mm. jag får anstränga mig för att förstå. Eh, så, så svennebanan är jag. <laughs> ja, eh, nu är det ju samtidigt att det är ju inte som att det är världens mest typ så här, involverade Uh, typ såhär, lyricism när nej, det gäller nej, språket. Nej, nej, nej. Så nej. Att man men man vill ju ändå hänga med vad som händer. Ja. Mm. Uh, precis. Uh, men, så att... Uh, food blir alltså utsluten ur gänget mm. av... Uh, av Salle. Och ja. efter lite om, om och men. Ja, precis. Uh, så, så tar sig Food några dagar senare mod till sig och säger typ så här Ja, De försöker skösa bort honom från ett bord där han sitter och han är typ så här. Men alltså alla andra har blivit förlåtna för saker. Så, så tar han upp saker som andra lite har gjort. Lite olika exempel på vad andra ja, har gjort. Det, och för att, i, verkligen, verkligen i förbefarten Så har vi haft en scen i skolan när historieläraren har pratat om Herkules tolv stordåd. Det sägs verkligen förbefarten. Det är men det här de, så, så lite ja. kort. Plus också, Allting annat den här filmen försöker eh, visa är ju att de här killarna bryr sig inte dugg om skolan. De skulle inte Nej. snappa upp en enda grej. Men just den här grejen som vi bara fått i förbifarten, det har de snappat upp med de här tolv, eh, är det tolv bragder? Ja. <laughs> uh, så att de kommer fram till att, okej, okay, för att uh, Fud ska då bli uh, förlåten, mm. så måste han utföra tolv bragder yes. och de ska försöka komma på uh, vad de här... E. Och mm. eh, genom hela filmen sen så har väl hjälpt Salle lite typ här: Ja vi kanske inte var toppen på att komma på vad de här Bragna skulle vara eh, Och så vidare Men det betyder att de liksom tar in honom i gruppen igen Under tiden som de ska tvinga honom att göra Alla de här eh, sakerna det Precis Det ska också sägas lite i förbefarten Att ibland klipps det in till Vad som verkar vara typ såhär intervjuscener yep. i, I något annat sammanhang det, jag tror, om jag får göra en ärlig, ja. eh, så tror jag att det här är eh, pre-production som vi får se. De gör, mm. de in, jag tror att de intervjuar personer, kanske till viss del så får de också eh, adlibba lite, alltså improvisera eh, kring, kring händelser och ämnen. Och mm. sen så, ble, så tyckte filmskaparna att det här var ett spännande dokumentärt grepp. Ja, det som är lite konstigt med det här är att det kommer inte riktigt tillbaka igen. Det finns flera sådana här grepp som man är typ så här. det här trodde jag skulle hända igen. Det är ju med i en tredjedel av filmen och sen så slutar ju det vara det här ja. dokumentära greppet. Eh, ja, vi kan ju det ha vi... det här löpande också, ja. för, att, för det finns också liksom lite andra stilar. Den börjar ju med att vara lite så här poor man's version av Guy Ritchie. Ja. Och med det så menar jag alltså att Guy Richard, tänker, men du så här, tänk dig Lockstock, nej, eller, eller vad heter den där Fight Club, nej, vad, inte det Fight Club, vad heter den här? <laughs> med Brad Pitt, Ja, Snatch. Snatch, så finns det en, så här, en klassisk scen är ju du vet så här med, med att man klipper supersnabbt och det är mm. lite, lite så här. Eh, någon tar, tar en shot, flyger ett flygplan, mm. landar, bam, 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 allting går så. I den här filmen försöker man göra det. Men man gör det med snabbspolat istället och lite för långsamt snabbspolat. Ja. Mm. Det finns också ett tillfälle när de eh, visar redigeringen och drar tillbaka ja. och återberättar. Och jag var typ så här, A, skoj! B, vilken clean timeline du har. Ja. Kände jag. Det var inte typ jättemånga klipp på den. Uh, men jag, tyck det, jag tyckte det var gulligt. Uh, mm. För mycket i den här filmen är lite gulligt. Uh, det är också att det är gulligt att de, att de klipper i final cut. Ja, det. Om den här är 2023, jag menar. Ja. Kom igen. Uh, <laughs> nästa dag när de har bestämt det här i alla fall så ska de på någon typ av hela klassutflykt. Uh, men istället för att gå på den så uh, hoppar de av bussen och går ett annat håll. För mm. gänget har bestämt att uh, Food, för de har kommit till någon finare villaområde i Skövde. Och de har bestämt att Food ska gå in i en av de här, och så pekar de ut en villa, uh, för att uh, gå in där och sno en iPad. Mm. Uh, det är hans första Det är hans första bragd. Uh, är det han... det som är hans? Ja, det är hans första. Ja, precis. Ja. Och uh, då har vi, vi har fått en person presenteras förut också. Uh, som uh. kallas för 20 någonting 20 andy 20 andy uh, Och 20 andy är, är Heter så för att han är han, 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 han snor mycket och sen så springer han väl svinsnabbt. Ja, han springer mm. svinsnabbt. Uh, så att Food när han inser att han är alldeles dålig på att försöka... Precis, liksom, det finns sig en in. scen när han försöker liksom bryta sig in i sin egen lägenhet. Han, ja. han ser på någon YouTube-video på hur man eh, liksom, ja. eh, får upp ett lås med, med, två, med två nålar eller något sånt där. Men han ja. lyckas inte, så då går han till 21 andy istället. Ja, och eh, får, får ihop en deal till slut som går ut på att uh, han ger honom fyra Xbox-spel mm. och så får uh, så, hjälp, så hjälper Andy honom att sno en iPad från det här mm. huset. Så på kvällen. Och plus så får ju också Andy tillgång till allt annat som finns i det här huset. Ja, precis. Mm. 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 Jag vill bara nämna det också, förlåt att jag avbryter mm. det hela tiden, men, men i, innan den här dealen eh, blir av så är det mm. ju alltid Andys det du vill ha, det är ju en date med, med Foods syrra. Ja. Cut to, vi har inte pratat om att Food har en syra men Food har en syra Nej. som är as awesome svinkool, ja. och som in, inte är rädd för något och som typ alla har respekt för. Ja. Uh, han har också en, uh, han har också en store bror som heter Svensken. En gamer? Mm. Mm. Vad tycker du om porträtteringen <laughs> av gamern? Uh, det är konstigt fram tills äh, mycket senare i filmen när han går med en äh, svenne och de snackar mm. typ så här World of Warcraft. Ja. Och då är jag typ såhär, nu är jag med. Ja. Även om jag inte spelat det själv men nu är inte typ så här. okej okay, men... jag förstår vad du vill ha för äh, arketyp här. Precis, ja. Och det, jag, jag tycker, jag, jag köper, jag tycker det ja. mm. uh, Hur som ja. helst, så att de lyckas med det här kan vi säga för det är inte mm. Uh, sen blir han anlitad och egentligen flera av bragderna här är att sno mer saker. Han behöver sno ett par byxor, han ska sno något från typ så här, konst, han ska sno en tavla från konstmuseet. Han ska typ sno byxor till hela gänget. Ja, och, och sen, sen precis, nog en, en, en tavla från, från så. Uh, vi kommer inte komma ihåg alla uh, bragder, jag är ledsen för det. Men, uh, men vi uh, uh, de ska, bryter sig in på en bowlinghall. Precis. Uh, och alla de här sakerna hjälper tjuv-Andy äh, mm. Food att göra i hemlighet då, mot att ja. Food ger honom mer och mer grejer. Men ja. inte en, äh, en Date med hans syrra då. Nej. Vilket äh, berättarrösten Salle då försöker få som att äh, äh, Food är så jävla, äh, eller hemskt, men inte ens han skulle, vad ska jag säga, hora ut sin syrra eller något sånt. Äh, men precis, något sånt. So uh, Sen, det, <laughs> så, det flyter på med de här bragderna. Ja, bragd 5 tycker jag är intressant att prata om. Mest ur perspektivet att man får se hur den här killgruppen framstår liksom för resten av uh, Södra Ryd och Är det Ja, det är festen. Ja, mm. Det är när de går omkring och det visar sig att det finns, det finns en fest då. Uh, och uh, de försöker gå dit, Salle vill vara cool och komma in. Och mm. det står en tjej i altandörren och jag typ såhär, men det är inte bjudna. Nej. Ni får inte nej. komma in. Särskilt inte du. Nej. Uh, så att det är liksom, det är ganska typ så här, tydligt att ganska många, typ så här, tjejerna är typ såhär, nej, sluta. Och det är väldigt ofta typ så här det är, det är tjejerna som typ så här säger ifrån ja. och är typ så här: nej. Mm. Uh, och efter mycket tjafs där Salle verkligen inte kan komma in. Nej, uh, men han säger... kan ta, inte riktigt ta det, så det slutar ju med uh, att han är superotrevlig. Ja, och så säger mm. han åt food att krascha festen. Ja. Uh, vilket då, i deras språkbruk, betyder mm. att gå in och typ så här. <laughs> Jag har bara, pai, bara förstöra, paja saker i det här vardagsrummet. Jag trodde ju fram tills att jag såg att han började ha, sö ha sönder saker, att det var att han skulle krascha festen. Det vill säga att han Precis. skulle liksom gå, gå in på, på festen, festen och han... Ja. <laughs> Men så var det alltså inte, utan han ska Nej. förstöra liksom, typ allt i eh, ja. en persons eh, hus som inte är hennes hus såklart. Det är ja. hennes föräldrar. Uh, och sen efter det här så springer du därifrån och uh, Salle fortsätter vara jävligt otrevlig. Jag vet inte om det har mm. framgått att han är svinotrevlig. Han hittar i alla fall, typ så här, de hittar två säckar cement lämnade <laughs> utanför och Salle bestämmer sig för att de ska ta och hälla cement nere i tvättstugan för att mm. paja tvättmaskinerna. Vilket de andra grabbarna inte tycker är en jättebra idé eftersom deras morsor tvättar där. Precis, och överlag så är ju Salle den drivande i det här. De andra hakar ju mest på eh, i gänget och många gånger så är de ju på Foods och många gånger så försöker de ju liksom så här lugna ner lite grann. Mm. Förutom när de, in, när de har något intresse. Typ som att säga, jag behöver nya brallor. Så kan inte han få sno ett par brallor till mig? Typ. Mm. Men här är det verkligen första gången som alla är så här, nej men alltså, det här är ju inte kan, vi inte, kan vi inte hälla cement någon annanstans? För att våra föräldrar, eller våra mammor, tvättar ju här. Så. Ja. Men det skiter Salle i. Ja, uh, mm. det är uh, korrekt. Uh, mm. Sen så fortsätter det ju pågå så här. Det blir uh, lite mer problem. Vi presenteras mer för andra delar av familjen. Nytt grepp kommer. Ja. Ja. Det, fi det finns en person i gänget uh, som... För någonstans mitt i filmen så börjar de prata om, om de olika personernas liksom, karaktärsdrag. Ja. Uh, och då är det en person som är typ mest... Icke-svensk av alla, men jag tror att han typ är svensk. Ja, det är han, det... heter, han heter F Fågelberg eller något sånt eftersom. Han kallas för Fågel precis och han, han typ så bryter hårdast ut av alla och sen så såhär, några gånger i filmen så får vi typ en så en close up på honom när han imiterar ett annat lands eh, språk. Jag var en trep och all var trep, hade en Bengal tiger, men tiger var min vän, men du visste inte att tiger var min vän, men tiger äter upp min hela familj. Ja han pratar hindi vid något tillfälle tror jag det är, och sådana saker ja. uh, och det lämnas bara så. Det är, det är så jävla weird. Det är jättekonstigt. Man blir... Han är dock jävligt duktig på det. Ja. Mm. Uh, vi är ungefär en timme in också i de här bragderna så har mm. vi, så presenteras vi för någon typ av uh, love story. Det vill säga mm. att det finns, det finns en tjej mm. som Food är intresserad av och det är som att den här tjejen är intresserad av honom också. Mm. Lite. Vi har inte berättat att Food har en klassisk moppe-musch. Vi Vil vilket eh, känns väldigt relevant. För det gör ju att han ser extra tunt ut. Alltså extra tunt ut. Sen är det också så att han, är, han ser väldigt trött ut också. Och det ja. den här svartvita eh, liksom, eh, greppet gör inte till hans fördel tyvärr. Nej, eh, vi presenteras också för en, en, en lek. Mm. Som händer på, i gymnasiehallen. Uh, som, <laughs> när, de, när Salle berättar om de här lekarna så presenteras det ofta med typ mobilkamera-inspelat material. Mm. Så jag antar att det är lekar de leker. Och då är den här leken är att man är ett gäng på typ så här 20 grabbar i gymnastiksalen. Så delar man upp sig i två lag, man tar av sig skorna. Mm. Och sen så vinner det laget som har någon som står upp. För har ja. du ramlat ner uh, på golvet då är du ute. Om man får använda vilka grepp man vill, ja, va, för att få någon att precis. ramla. Mm. Uh, så först har de en, uh, en rolig omgång med det här. Sen kommer uh, Bassem. Mm. Uh, och ska vara med. Yes. Och alla är typ här: nej nej, vi vill inte. Mm. Uh, och han går och, in hårt. Han går in hårt och till slut är det bara han, en annan snubbe och food kvar. Mm. Och Bassem bränker ner den andra snubben. Och sen så springer de runt. Ett tag. Och det har visat och, sig att Food har, har upptäckt att han både tycker om och är ganska duktig på att springa. Ja. Mm. Uh, och vi har också fått reda på att uh, Bassem har astma. Mm. Uh, och sättet han hanterar det här är att när han behöver använda sin inhaler så håller han upp uh, handen så att ingen gör någonting. Mm. Sen så tar han den så fortsätter han. Ja. Uh, Food lyckas fälla Bassem när ja. Bassem försöker slänga sig mot honom. Mm. Ja, det tycker alla är lite roligt. Ja, typ. och så får han en smäll och börjar blöda näsblod. Och då är det ju den här tjejen som är, är lite så imponerad och, och hänger med honom. lite så Vilket mm. gör såklart gör Salle blir ju ännu mer irriterad. Och Vid det här laget så har vi ju förstått, även om man kanske har gjort det innan, men att Salle är inte alls är intresserad av att Food ska klara av de här tolv braggarna. Nej. Han vill ju ha ut Food-gänget. Han vill inte ha med mm. honom att göra. Nej. Uh... Så att nu fixar de typ så här fest med oh, den här tjejen, ja, ja. hennes tjejkompis och gänget. Så de sitter hemma hos dem och typ så här, käkar snacks och dricker mjölk. Jag tror att det är en grej att det ofta står mjölkpaket framme. Ja, ja. Jag vet inte vad grejen är. Inte jag heller, men, men det är det säkert. Och sen så, de försöker, ska väl få dit sprit, tror jag. Ja. Och sen så går väl Food och den här tjejen, som jag tyvärr inte kommer ihåg vad hon heter, upp på Nej. rummet och ska snacka. Och för en utav bragderna nu, det är att, att Food ska kyssa henne då. Ja, och det här har jag faktiskt markerat som att den här dialogen känns toppen. Så den ska vi lyssna på. Ja, ah, när de sitter i sängen. Det är korrekt. Ja. De sa till dig att stänga. Nej, men det är ingen fara. Vad gör du då? Tog du mig hit för att fråga vad jag gör? Nej, men bara tänkte fråga dig. Du ser är det, det går, det är jag går jag var. vad? Jag går i skolan? Det går bra. Härligt. Skönt här faktiskt. Mm. Sen störs ju det här äh, fina och <här> väldigt genuina äh, av att alla de andra kommer in Mm. Och sen så ska det typ så här kittlas och busas lite. Ja, jag tycker inte ja. det här är roligt alls. Nej, och det blir, det det, det blir awkward. Mm. Filmen inser att det blir awkward. Yep. Och eh, Salle som berättar oss bryter av och vi hoppar fram till när de sitter på bussen efteråt mm. istället. Ja. Och, och, och han säger liksom så här, det, här, det är inte som ni tror. Eh, utan Men, men jag, vi väljer att inte visa det ändå. Typ. Och, det, det visar sig, får vi reda på, på på bussen sen, att de har väl dragit av byxorna på, på, på henne va? Ja, mm. uh, precis. För hon sitter inte på samma plats, men hon sitter på samma buss. Mm. Uh, och, Varför gör hon det? Ah, ja, <laughs> uh, ja. Den här tjejen är mm. väldigt, på något sätt, accepterande av mm. de här tonårskillarnas... Uh, Beteende Ja, mm. uh, uh, på, på ett... Mm. Uh, uh, Ja, jag är inte överens. Nej, men Nej. det är ju andra sidan, det kanske är, liksom, jag är inte heller så här, det kanske är en realistisk skildring. Det kanske inte är en skildring man vill se, men det kanske Nej. är en realistisk skildring. Det, det, det är jag helt övertygad om att det är. Mm. Särskilt i den här åldern. Ja. Det som händer är att de inte tycker att, att han har klarat av bragden än, så de skickade fram honom i bussen. Salle skickar fram food alltså till henne ja. för att liksom försöka ge henne en kyss. och först försöker han liksom så här. ja men prata. Jag var inte, och så här, jag var hur... inte med på det här. Ja, precis, du kan ju typ. inte vara arg på mig. Jag, gjorde ju, jag, jag var ju inte med på det. Jag gjorde ingenting. Nej. Lite så här, jag gick bara ja. ut i rummet medan mina <laughs> polare gjorde det. <laughs> typ så gjorde en våldtäkt på det. Ja. ja. Och sen så, så, så sträcker han sig ändå fram och ger henne en puss på hon typ sparkar mm. honom i magen och blir skitförbannad. Som man ska. Ja, ja. Hon sköter, äh, det. Hon ja. sköter sina kort fullständigt. Uh, nu, de här, de här mm. typ såhär 15-20 minuterna där här händer, tycker jag filmen är toppen. För nu kommer min nästa typ såhär favoritscen. Ja. Det är lite svårt att höra vad som sägs. Uh, men ja. uh, resten av, Food kommer hem till att mm. resten av hans familj Sitter i deras vardagsrum mm. och väntar på att han ska komma hem. Och mm. sen så har de någon typ av intervention där de försöker få honom att erkänna att, uh, att han uh, att, att han tar, tar droger. <laughs> uh, och det hela med att uh, de Typ så här, de ringer väl polisen mm. medan han sitter där och ska mm. anmäla honom. Hans pappa, det går, gör det. Ja, hans pappa gör det. Och det går mm. toppen mm. fram tills att telefonen faktiskt ringer på riktigt. Mm. Så att både vi och, som tittar och Food inser att de bara fejkar. Japp. Och då går han därifrån och uh, sen så försöker han ringa och sova hos någon annan. Mm. Men uh, alla hans kompisar i det här gänget som han ringer till låtsas vara upptagna samtidigt mm. som Food då, kollar in genom ett fönster och ser att de är tillsammans. Ja. och där Mobbigt och tråkigt. Ja, därför går han till slut och sover hos Tjuv-Andy. Mm. Är det nu vi får reda på sanningen? Nej, äh, nej. det är inte okay. nu. Da, uh, medans Andy är typ... Så, det som händer nu är att Food börjar kalla honom för Andreas. ja av oklar anledning. Mm. Och vi får också reda på att Food säger att de inte är, de är inte vänner, de är business acquaintances. Just det. Och sen så är det så, här, han ska väl, han, han ber honom att lära honom eh, bli en bra ficktjuv Det har han gjort redan. Mm han -hmm. Det finns uh, han en sen senare hur han försöker ta en plånbok. Ja, på och det, ut, är, det är out of order. Det, jag Aha. tror att han vill ta reda på hur man snor bilar. Det är så det är. Det, men... det kan också komma senare. <laughs> Nej, det kommer nu. Medan Andy sitter och käkar frukost. Och Just det. han är typ så här. jag vet inte hur man snor bilar. Nej, och, och sen så kommer du fram till så okej okay, men vi fejkar det, du får snå min bil istället. Ja. Eh, och så får du försöker, Du får hitta nyckeln och, och typ, typ så. Och det är väl nu som Food går med på att eh, han ska få gå ut med hans syra då. Ja, precis. Mm. Uh, och det är också nu på kvällen som han faktiskt berättar för sin syra vad som har hänt. Så vi får ja, inte höra precis. exakt vad han berättar, men vi Nej. får höra att han berättade. Ja. Uh, sen kommer vi till den här snobilen yes. uh, då vi vet att uh, Andy har lagt nycklarna i uh, hans facket. Uh, food, uh, de slår sönder fönstret. Uh, Fast fo in bilen. Food inte vill så, så ja, att uh, att sparkar Salle sönder fönstret. Och sen så food, får Food inte ens uh, köra bilen när de väl hittar nycklarna. Och Nej. det Salle gör också, att, att för, för Food säger så men kolla om i hansfacket. Där kanske det finns nycklar. Folk brukar mm. lägga nycklarna där. För han vet ju att nycklarna ligger där. Salle fejkar att de inte ligger där. Går ur bilen och låtsas att han hittar nycklarna under mm. däcket. Eller på däcket. Ja. That's the kind of guy, han. Yeah. Mm. Uh, det är samtidigt han som berättar, så man vet ju inte vad som händer. Sen <laughs> åker de jättedåligt. Uh, Andy och uh, Fred går på en date mm. Och uh, efter att uh, Andy har verkligen gått igenom allting uh, mm. och lyssnat på henne så går det ganska bra. Ja, de blir väl typ ihop, tror jag. Ja. ja. Det går däremot sämre för Food, därför <laughs> ja. att eh, Bassem kommer när de har varit klara med sin Joyride och eh, ska, vill ha bilnycklarna. Ja, han, han säger kan, så här, jag, det här är ju Andys bil, vad ja. liksom Och Food fejkar, typ så nej, fan, nu det här kommer ju gå åt helvete, shit, hur ja. ska vi göra? Och, och eh, Bassem är, är typ så här, ja, men ge nycklarna till mig. Skyll på mig, ja. jag, jag kan ta den. För, för, Nej, han är för typ, Andy är mig pengar. Precis, Andy är honom pengar. Mm. Uh, samtidigt som det här händer så kommer också... Och Food vill inte göra det här. Uh, inte för att han får bestämma. Uh, så. Men Nej. samtidigt kommer uh, Foods brorsa då. Och är typ såhär, oh, vad är det som pågår? Och mm. uh, uh, Bassen börjar mucka med honom. Fram tills att Food ger honom nycklarna till, uh, till bilen. Precis. Sen så tar uh, Food med sig uh, Eller vad Det är han det? och några en, en av de här kompisarna i gänget som uh, Ja, de, de går hem De bor mm. väl i samma typ trappuppgång Just, det. Ju. Just. Mm. Uh, men när uh, När Food kommer hem så håller de på och lastar ut, hans familj på lastar ut alla hans grejer mm. uh, En del grejer i alla fall Och Andy är där Och uh, för att göra en lång historia kort och så får hans gängkompis reda på att uh, han, food haft hjälp av Andy. Hela Precis, tiden. Och, ja, och för att Andy står ju där och berättar för hela familjen vad Food har sysslat med. För nu när han är mm. tillsammans med, med syrran så ska han liksom så här bli he helt straight. Så. Och samtidigt som han berättar det så hör ju polaren vad han säger. Så polaren springer iväg och berättar det för resten av gänget och, och Food är kvar och liksom bråkar med sin familj. Ja, och sen eh, kommer han ner och gänget eller, fryser ut honom ordentligt. Och säger Samt... liksom så här, jag visste det, du har, du har förlorat det här. Ja. Nu, nu är du ur, ur gänget för allt Tid, din ja. jäkla eh, person. Precis, och sen får vi reda lite på att... Eh, sen fortsätter Salle berätta då som hände dagen efter hur hemsk eh, Food är som person. Mm. Att han... Mm. Eh, att han typ... Han, Salle hävdar mm. att Food går och kallar till polisen på Andy. Ja. Men det är väldigt oklart varför Food skulle göra det här. Jag fattar det ju snarare som, för, för det Sally han försöker liksom visa vilken jävla skit Food är. Och sen genom att visa det så får vi massa exempel på att Food faktiskt inte är en skit. Utan han, han är respektfull mot sin, sin mamma, han är snäll ja. mot sin syster, bla bla bla. bla. Och sen så, så går han till polisen. Jag tror att han går till polisen för att alltså, han äh, säger vad han själv har gjort. Ja. För... Uh, men det stämmer inte överens med vad som hände senare Nej Nej, alltså jag säger vad jag, vad jag tror ja. när jag ser filmen. Ja. För jag jag, jag litar ju inte på Salles version. Nej, Nej <laughs> men det är, det är mycket sådana här småsaker som är lite typ så här. Mm. När man har när man sett klart en svensk så såhär och kollar igenom en igen så är man såhär. Vad är det som händer här? Ja, ja. Uh, men jag tror Salle som berättare försöker få fram det som att jag tror det är så att vi, eftersom det är svartvitt så är det ibland också lite svårt att se. Ja. Att, uh, att Andy och hans syster nu dejta varandra och för att mm. stoppa det så ska Salle då gå och challa hos polisen, eller förlåt inte Salle, Food ska gå och kalla hos polisen för att ja. Andy ska åka in. Precis. Uh, men när han har gjort allt det här så kommer han tillbaka till gänget och är typ såhär, vad fan, uh, spöa skit nu med det, mm. gör det då. Typ. Vilket uh. de typ försöker göra. Och det, de blir, en, göra. det blir en bragd. Ja, det är också typ så här, det, är, det blir en tionde bragden, så det är två kvar. Sen kommer uh, han hem och då är polisen hemma hos dem, och vad är det de har gjort då? då? De är, de är hos Andy. ja Och då har de varit och kollat med någonting med Andy, för att, ja, vi får anta för att Food har varit och kallat ja. men ja. då, han försöker smita därifrån, men mm. vi vet sedan tidigare att Andy kan hoppa ut genom sitt fönster och komma runt. Mm. Så att mm. han ser Food, stoppar honom och sen så berättar han att han har fan inte snott någonting sedan typ såhär åtta år när polisen faktiskt sprang, sprang ifatt honom ja, första ja, vi, gången. Precis, och vi har fått den scenen förut och då har den berättats Som att han kan springa ifrån polisen. Mm. Och nu så får vi liksom fortsättning och det visar sig att då åkte han dit. Och sen dess har inte han inte stulit någonting. Så allting han Nej. har hjälpt, food med un, un, i, i den här filmen har varit helt ärligt. Så att han har gett honom en, en, en eh, prat-iPad. Ipad. Ja. Han har betalat eh, rea på de här byxorna ja. och ja, det, jag, det. jag kommer inte ihåg alla exempel, men. Nej, han, är, men han, har, han, har, han har sett att inget av det här har varit liksom stölder mm. eh, egentligen och anledningen till att han har så mycket så att säga citat stöldgods då, det är för att han köper det billigt från eh, Kina och mm. sen så säger han att det är stöldgods för att betalar folk i Rydd eh, mer, mer pengar. Roligt inklipp som vi ska ha, det är ju eh, förklaring för hur han gjorde för att stjäla tavlan. För det ja. är ju ganska kul när vi får, när vi får se eh, de som ja. pratar om eh, konsten. Det, för att han får ju lov att rit, eh, måla den här tavlan själv. Det låter eller ser ut så här. <laughs> tavlan då? Titta på de jordiga färgerna, alltså jag gillar detta. Jag tycker det är väldigt vackert, det är fin tabla. tavla. Mm. det är verkligen fin tabla. Mm. Och titta på näsan, alltså jag gillar den här vinkeln där. Ja, näsan ska vara vinkel. <laughs> ah, ah, okay. Älskar det. Det är, ja. lite, det är lite otydligt hur de fick ihop det, men älskar det. Ja, det är härligt. Det är också typ så här, man får, alltså, Andy, toppen kille. Alltså rolig, bra karaktär. Sen är det så här... Vid det här laget så har filmen lyckats lite grann för mig att etablera karaktärer. Så ja. att jag börjar ju gilla folk. Jag ogillar ja. definitivt folk också. Ja. Men jag gillar också folk. Vilket slår mig typ mitt i. Jag är inte riktigt beredd på det. att så här, Nu är jag så pass engagerad i det här så jag börjar ha en sida. ja Ja. Uh, och det är nu också som, han har ju fått uh, speed uh, Han är ju sönder. Så att han träffar på uh, sin brorsa som går och snackar World of Warcraft med, mm. med någon snubbe. Och sen så går Andy, uh, Food, brorsan, uh, de ska gå hem till Food helt enkelt. Ja. Uh, och problemet är att de stöter på uh, igen som börjar mucka bråk med uh, Foods storebror. Ja, och då ska vi också ja. nämna att en av bragderna som, som Food har fått till sig det är att han ska spöa eh, bassan också. Ja, eller det är, är ju inte en officiell ha, bragd nej. för den blir nekad mm. ja, av Salle. Ja. Uh, men så nu är det ett stort bråk ja. um, och alla i Södra springer typ dit och mm. alla är också typ så här, låt dem, let them cook, låt ja. dem slåss. Ja. ja, till och med uh. Foods kommer dit och, och lite säger nej, låt, mm. låt dem hållas, han, han, ja. han, han måste göra det här. Ja. Uh, och de, ja, de försöker slåss helt enkelt. Ford är ganska bra på att bara hålla sig, ja, hålla sig springer, undan. Ja, han springer undan liksom. Ja, fram, fram tills att han typ eh, lyckas eh, ja, få, eh, bara som så andfådd att han måste ta... Eh, Astma medicin. Precis, och då typ tar han och sänker honom med en spark. Yes. Så att han ramlar ner och sen så sätter han sig på honom och... Eh, Typ genom ett antal hårda knytnävsslag i facet Det här blir ju jag orolig att det ska gå för långt, vilket jag också mm. tycker att det gör, men <gå> filmen eh, tycker ju inte det. Nej, för det är ingen som reagerar på att, liksom, att han eh, är liksom sönderslagen efter det här, utan det Nej. är bara lite kul och sen så, sen så är det nog. Typ. Ja. Mm. Uh, och sen så får vi väl, efter det här så får vi några veckor senare. Exakt, för det här blir liksom Bragd 11 Elva. Då, som, ja. Ja, som, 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 som går igenom. Och det, det här slutar också med att, att eh, Salle accepterar Food. Alltså han bara, bra gjort och ger honom ett handslag. Mm. Och sen så är det några veckor senare. Mm. Eh, och han, då är ju Food tillbaka i gänget. Han sitt, de sitter och pratar som de alltid gör, men han sitter liksom lite, lite avsides. Ja. Mest bara lyssnar. Uh, och nu får vi också reda på att uh, Salle har blivit ihop med den här tjejen mm. som uh, de uppenbarligen drog ner byxorna på. Ja. Uh, och uh, de har den kanske mm. smaskigaste uh, typ så här hångelscenen på väldigt, alltså som jag någonsin har sett tror jag. Anna satt bredvid mig när vi, <laughs> när jag såg just den här biten. Och, ja, den, är, äh, den är, den är, är, alltså är den så pass att vi måste spela upp den eller? Vi gör ett försök i alla fall. Jag vet och. inte hur bra det här blir på video, men, eller på det kommer, ljud. Jo, men, men det kommer men, att låta mycket i alla fall. Mm, varsågod, njut.

Yes, ja. eh, och nu om man tittar på timelinen så är det inte många minuter kvar utan eh, Salles högra hand, vi har inte pratat om, så mycket om honom Nej. för att han är inte så intressant, men han frågar ju typ food i alla fall, liksom, så här, är du okej okay med det här när Salle går fram och honglar med, med eh, den här tjejen som food har varit lite intresserad av förut. Mm. och Food är lite så här, jag bryr mig inte, jag bryr mig inte. Eh, och sen så eh, börjar den här högra handen ljuga historier, för det är typ hans grej, han överdriver ja. grejer hela tiden. Och när han börjar göra det, så tittar han food över axeln, får syn på något typ. kanske Det är hans brorsa. Det är hans brorsa. Och mm. han springer i fatt honom. Och Salle säger väl typ så här, och det var sista gången jag såg honom. Ja Och det är brag nummer 12. Vad där är filmen slut. Jag laddade den. cap. Han snurrade fyra var. Och det var sjukt. Du. Var ska han någonstans Food! Ska du med oss? Och det var det. Jag har sett honom sen dess. Uh, Välkommen saks. till uh, del två. Okej okay, då. Väl ja. uh, tack så mycket, det var snällt. Mm. Uh, ska vi börja med uh, din expertis då? Det, vi sa ju det här i förbifarten uh, lite att alla som är med i den här så vitt vi vet är, mm. var i alla fall innan amatörskådespelare. Ja. Ingen av de personerna som jag hittat på som är listade på svensk filmdatabas när jag klickat mm. igenom dem. För de bara listade med namn och så inte vilken roll de spelar. Så att det är lite svårt att säga vem som var, vem som spelade vem just. Ja, det jag, det jag vet. Jag kommer inte ja. att ihåg vad karaktärerna heter riktigt här. Nej, men med det sagt. Mm. De har ju inte spelat i något tidigare, så vitt jag vet har de inte spelat något efteråt heller. Nej. Vad tycker du om skådespeleriet? Jag är Så här. Svajigt som fan. Men. Många gånger är jag väldigt imponerad. Mm. För, för jag tycker att det känns äkta. Och det känns inte äkta på ett eh, lökigt sätt. Alltså det, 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 är inte det blir inte cringe en enda gång. Och då är det ändå det är en person i min ålder som ska göra en tolkning om ungdomar typ från tio år eh, och typ till nutid. Hur, mm. deras, hur deras snack med varandra ser ut, hur, hur man uttrycker sig. Eh, liksom så här. Och jag tycker att väldigt många gånger så tror jag på det. Om ja. det är bra eller inte, det skiter jag i, men jag, jag tror typ på det. Så jag, jag är mer imponerad av skådespeleriet än hantverket. Ja, alltså jag tycker att... Uh, nej men jag är också typ såhär, jag tycker det är jävligt bra. Det är... Vad ska säga, det är väldigt troliga rollprestationer. Ja. Det känns liksom, det känns genuint. För det är också typ såhär, det här är ett språk som mm. om inte du kan uttrycka Om inte du kan säga det här på rätt sätt mm. så skulle det se jättekonstigt ja. ut. Ja. Det är liksom... Uh, så att... Det tycker jag uh, faktiskt funkar... Väldigt bra. Uh, mm. Sen så blir det ju lite som sagt vad du säger Delar av hantverket när man är typ såhär, om man inte Om man inte är van att lyssna jättemycket på den här typen av uh, svenska mm. Och ljudupptagningen ja. ibland är lite halvtaskig så är det mm. väldigt ofta som man är typ så här. Jag förstår vad som händer mm. Men jag hänger inte exakt med Exakt och, och med tanke på att det är så mycket som är en berättarröst som är negativt inställd till huvudkaraktären. Ja. Som jag tror att vi har pratat om i förbefarten lite. Har en väldigt släpig och trött röst. Så ibland är det liksom, man hänger inte riktigt med på varför saker händer som de gör. Nej. Eller om det här liksom är, om det är Salle som säger någonting som inte är, är på riktigt. Precis, och det där, det där blir lite svårt, så här, det blir lite svårt att å, å hänga med egentligen och sen är det så här som filmtittare så väntar ju jag på en vändning då. Mm. Om vi har en huvudkaraktär, alltså det, jag tänker att berättarrösten är huvudkaraktär och han nämner också att det här, när jag berättar så har det gått en tid. Det här, ja. Jag är inte som den här personen är längre, jag har utvecklats. Och då tänker jag att vi som filmtittare ska få se den här utvecklingen på något sätt. Men det får vi inte. Så när, när det är klart så blir det lite så här, varför är det han som berättar den här filmen? Jag förstår inte varför vi får hans perspektiv. Nej. Förutom att jag tror att det är ett, filmskaparens perspektiv, tänker att det är ett lite roligt grepp att mm. inte ha karaktärsutveckling, att inte följa huvudpersonen. Så Ja, och det är väl Jag kan köpa på sätt och vis så tycker jag det är spännande på det sättet att ha Att ha en fientligt inställd berättarröst mm. Ur perspektivet att med, med tanke på att Food Ganska ofta är väldigt passiv Så är det svårt att ha Den karaktären som berättarröst ja. Och då är det spännande att ha En aktiv karaktär som har en aktiv berättarröst mm. Men det är också, som sagt, Inte för den som är den Men det hjälper inte heller med att den här är svartvit och alla har Nej. typ samma kläder på sig. Sen byter de aldrig kläder. Så Nej. man känner ju igen dem baserat på de vad de har. Precis, de får en kostym ja. Mm. ja. men det är också typ såhär. Mm. Det, det känns Nej. som att det, det, Ibland, särskilt på kvällar och sånt när de springer omkring. Så blir det väldigt otydligt vilka som är med. För det är också mm. så att i vissa scener så har de med sig en annan person som bara är... För det, I Södra Ryd finns det ju flera... I deras bekantskapskrets, så ibland kommer det vara med en tredje mm. person mm. Eller inte en tredje, en sjätte person det är mm. i, I några scener, och annars så kanske det är några till um, När de är i skolan och sådär, och det är typ så här det blir... Det, blir, det blir lite svårt att hänga med så ja. och, och, sen, och sen är det så här: jag tycker Jag har inget problem med svartvitt det, det, det är så här, Men jag vill förstå varför greppet ja. i så fall Och till en början såhär, så tänkte jag så här, ja, men det ska för att det ska vara lite coolt, det ska vara lite intertextualitet med andra filmer och lite sånt mm. där. Men sen så här en tredjedel in, då känner jag så här, jag är så less på det här svartvita greppet nu. Varför kan det inte bara vara i färg? Kan vi inte få en, nu blir det till färg, nu blir det yellow brick road här, och så blir det färg, men vi får tyvärr inte det. Nej, alltså, man, man får lite känslan, typ så här, att, uh, att någon har sett typ så här, uh, Justice, stressmusikvideon. Mm. Uh, och sen var det typ typ här: det här vill jag göra. Ja. Uh, men den är ju i färg. Ja. <laughs> det stämmer inte, men den är ju väldigt, den är väldigt mörk, den har ju väldigt mörka toner, det är väldigt, mm. det är inte så mycket färger Så, men uh, det är den känslan man får ibland. Jag, jag önskar också att det fanns en mer pay-off, för nu är payoffen att ibland så kommer det in animationsgrafik som är ja. gul. Mm. Och den är, en gång används den för att visa hur någon springer väldigt fort när de är rädd mm. för det kommer ett gult fartmoln. Ja, precis. Dem. Och sen så vi får vi någon gång hur ett hjärta, ett animerat hjärta dunkar. Någon ja. gång så får vi när de tar av sig skorna till den här leken så är det så här ett mm. snabbt klipp hur det är så gul fotsvett. Ja. Kommer upp i skorna, lite så här. Lite sånt. Och sen så är det ju, alla bragder är ju i den, liksom, det ja. typsnittet eller stilen så. Och vid ett tillfälle så kommer en elefant som går det, någonting i det, bakgrunden. Jag, jag tänkte liksom, så här, den försöker ju ibland göra sånt, särskilt med den här elefanten. Och jag tror att elefanten, alltså så här, jag, jag tänkte ju att den ska representera elefanten i rummet. Mm, det trodde jag också, förutom att de är utomhus. <laughs> ja, och att de typ inte pratar om någonting som skulle kunna vara elefanten i rummet. Nej. Så då skulle det vara så här, okej, okay, det här är, vad, vad ska det här representera? Och det förstod jag inte. Och sen så när det, det är ingen som, det, är så här, det den är för... Okommenterad. Ja, för, för att vara tydlig så är det här en av, i väldigt många scener så är de ju utomhus, de sitter mm. och snackar, det här är fem killar, det är svartvit. de är mellan två olika typ så här hyres, hyreshus, det är snö på marken, och de sitter och snackar, de kommer inte ihåg vad det är, och i bakgrunden så går det en elefant förbi. Mm. I färg. Och sen, I färg. Om mm. uh, man är typ så här... först är man typ så här, ho, oh, elefant. Mm. Och sen så går de bara förbi och så slutar scenen, vilket ju också gör att man tänker mer på elefanten och mindre vad de pratar om. Ja. Och jag är typ så här, det här är lite roligt om det finns någon payoff på det här. Uh, jag kan till och med gå så långt så att om jag får reda på payoffen eller vad det är i efterhand, om någon talar om det för mig och ja. jag tycker att det funkar, då kan jag säga så här, helt klart, behåll det. För att, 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 att man inte förstår allting som händer i en film, det behöver inte vara negativt. Nej. Men om den bara är där och det inte finns någon tanke bakom den, eller om tanken inte är tillräckligt bra, då, då ska den bort. Ja. För den kostar för mycket i tid att göra den där elefanten. Och, och det finns, och det är väl en av de sakerna som är typ så här. den här är eh, en timme och, och 39 minuter. Mm. Eh, och jag tror att den hade tjänat på att vara lite tajtare än den är. Ja. Jag förstår idén med 12 bragder ur liksom ett narrativ man vill knyta till Herkules. Men ja, ni kny det knyts inte särskilt hårt till Herkules. Och när man får reda på att det är 12 bragder och man, man har sett halva filmen och man har gått igenom fyra. Mm. så blir det också lite typ så här, ni kommer inte kunna hinna med Nej. 12 bragder. Så vad är det som kommer hända? Mm. Så istället för att få den här naturliga progressionen genom de här eh, bragnarna som man då i särskilt i början tror liksom ska eskalera och eskalera och kanske då att till exempel food blir mer bekväm om att göra hemskare och hemskare saker mm. eller faktiskt slår tillbaka. Mm. Alla de där sakerna. Det händer ju inte. Eh, riktigt. Och, och. Ja. Det, det där det, är, det, är någonting som, som, jag, som jag har. Tänk på också att det, det finns en extrem medvetenhet i, utav filmskaparen. Alltså, det vill säga att den, den vet att vi som tittare går och väntar på någonting hela tiden. Mm. Men jag undrar, finns det en poäng med att aldrig, att, att aldrig göra enligt förväntan? Att hela tiden liksom så här, bara såhär, nej, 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 det här, det, ni, ni kommer inte få det ni tror. För det, det är samma sak med, med huvudkaraktären Food, liksom. Han, han, varför, varför får inte han... Det hintas hela tiden om att han, han blir lite bättre på att springa, han mm. blir lite tuffare, han blir lite mer slåss, eller eh, bättre på att slåss, eller han vågar lite mer så här. men han får ingen katar katarsis, han får ingenting, han får inte så här och då blev han en, en sån här person. Det, det kanske inte är att han blev en god person, men han blev, han blev också en, en, en liksom, en, Gangstertyp eller någonting. Men, mm. men vi får ingenting sånt, utan vi får bara hintar. Och då vill jag åtminstone veta anledningen till varför ingen får en, en upplösning. Ja. Nej, jag, jag tycker det är... Det är lite för mycket typ så här... Det, det, är, det här är ofantligt klassiskt, men mm. jag tror att den här... Som den är nu. Den, jag tyckte, tyck du kanske ska vara tydligare med den. Den här är helt okej. Okay. Mm. Det är liksom, den, den, var, den var intressant att titta ja. på. Uh, ja. Det var ingen problem med den. Jag, jag har inget behov av att se den igen. Jag tror Nej. inte jag skulle rekommendera den för någon, men det var liksom typ så här. Den var helt okej. Okay. Den är typ såhär 3 av 5. Ja, uh, absolut. Och, och jag och... tror att det, fin det finns en story. Med det här skådespeleriet så är det det behövde dödas lite darlings. Mm. Ja. Uh, och, och få ner tiden lite. Eller kanske inte få ner tiden. Få ett lite, antingen ett tydligare narrativ. Mm. Eller, och då menar jag inte att det behöver vara tydligare som att man lättare förstår nej, progressionen nej, nej. av tid. Nej. Men i så fall också att man kan va, att vara tydligare med till exempel att Salle inte är en pålitlig berättare. Mm. För det hade också mm. varit ja, intressant. Absolut. Uh, och det kanske är intentionen. Det är bara det att det blir otydligt när vi mm. vet att berättarrösten är jävligt fientligt inställd till mm. han vi tittar på. Och då blir det också svårt att avgöra när vi får väldigt lite kontext. Som när vi mm. ser att en person går in på en polisstation och sen får vi reda på att ah, men han har challat på, ja. Ja. på den här killen som har hjälpt honom hela tiden. Ah, men har han verkligen det? Mm. För att det ur, ur Fods perspektiv verkar inte finnas någon anledning att göra det. Nej Nej, exakt. Så jag tror att det du säger det är egentligen definitionen av Kill Your Darlings, bara det att den borde ha skett i förproduktionen. För, för det är också så här, någonting jag stör mig på eller någonting som jag blir lite förvirrad över, det är som jag var inne på, det är alla olika grepp som används mm. i den här filmen. Och jag har inte problem med något av dem, Nej. men jag har problem att det är så många. Jag tyckte mm. att det var väldigt härligt med de här dokumentärinspelen, in, där ja. man liksom får komma nära på riktigt. För det kändes verkligen som att de satt och pratade med filmteamet. Ja. Och det var liksom superärligt. Och jag, jag, jag hade inga problem med det, förutom ljudet, eftersom de mm. hade glömt bort att de skulle ta ljud för film. <laughs> ja. Men, men när det bara är där och sen inte blir någonting mer, eller likadant som är liksom så här, eller ha en snatch liknande klippning, men sen så har man inte det längre, eller så här, det enda greppet som de höll kvar vid var det jag tröttnade på, och det var det svartvita, ja. som inte har en funktion. Nej, för, och det är väl, för jag sa ju det för att, beförna, att de, de få bilderna som finns på, uh, på Svensk filmdatabas, de är i färg, mm. Mm. och jag tycker de är mer intressanta. Ja, ja. Uh, för att det är uh, Det är ett ganska typ såhär, det är ett Jag tycker själva området som det filmas i Är välvalt valt, det känns som att det funkar mm. Jag önskar bara att jag inte behövde lägga så mycket Liksom, vad ska man säga, tid av tittningen På att faktiskt Analysera bilden Just Nej, därför att det är svartvitt uh, Men, jag vill, bara, jag vill bara nämna det Att uh, tre av fem är ett väldigt bra betyg. Eh, och pratar vi om film som engagerar och som gör någonting nytt, så tycker jag att den här åtminstone gör det. Jag menar, vi ser mm. ganska mycket filmer som har kommit, du vet så här, som kom 2022, och som ja. bara är så här, du vet, jag, jag orkar knappt se klart dem. Det är Jajaja. så tråkigt. Och det är bara samma sak som jag sett tusen gånger. Det är mm. bara lite snyggare. Ja. Och, och det här är eh, å andra sidan bara så här, ja, det, vi hade kunnat tagit bort lite, vi hade kunnat jobba lite med hantverket, men det är, en det, det är fortfarande berättartekniskt mycket mer utmanande det, på ett roligt sätt. Det som också är spännande med den här är att den är, och det är kanske är därför, för det var det jag ville komma in på uh, sen, uh, det är att uh, det är en väldigt tydlig festivalfilm. Mm, på ja, det sättet mm, att går den, här, går den här på en filmfestival Så går man och ser den och tycker att den är toppen ja. För att den är lite annorlunda, ja. den har ett spännande grepp mm. Och den är faktiskt, den är hyfsat tydlig i struktur och den har ett slut går man Och på, när du ser på film, filmer på filmfestivaler Så vill du tycka att allt är bra Ja Det uh, finns ingen poäng att, att gå och se saker nej, annars Men. Nej, precis uh, Så att den är liksom, den har varit spännande Sen så, är, och det är väl, å andra sidan, gör man en sån film så blir den ju lite svårare sen mm. uh, Att få ut, för det, det kan jag tänka mig att Som den är klippt nu Jag vet inte riktigt Vem det är som ska se den här Nej. Uh, Alltså Ur ett perspektiv, var, och, och vart mm. se, Ser man den här? För det, det, och på sätt och vis, när man har sett den så är man typ så här. Ja, men, visst, du ser den på SVT Play mm. uh, det är, fan, jag förstår att den går upp där för att mm. det är liksom Ja det är där så, den ska vara Det är där den ska vara, men det är också mm. typ såhär Det är lite tråkigt med en film Som är typ såhär eh, Vi går på filmfestival och sen går vi på SVT Play mm. Den borde få lite mer utrymme ja. inte, för att, inte för att den är fantastisk Men för att jag vill att man ska prata om filmen mm. Den är, mm. jag tror att den är såhär genuint rolig att titta på och prata om Ja uh, ja, ja, verkligen uh, Ja. Det är kanske, du kanske sätter fingret på någonting där, att det, att, och, det, och det kanske har med historien den berättar också. För det, det, återigen så kommer jag tillbaka till att jag vet, även om jag är svag för filmer som bara är ett nedslag, som inte har mm. en början och ett mitt slut och så här, så behöver det jag då känna att det är en sån film. Och jag blir lite lurad utav den här filmen. Vilket, jag, vilket gör att i slutändan så vet jag inte riktigt så här. Varför skulle jag engagera mig då? Ja, nej men det är... Jag håller med. Och det är, väl, det är väl också lite det här att den är... Eftersom... Jag önskar att det gjorde, liksom det gjordes mer... På sätt och vis önskar jag att det faktiskt inte var uh, Foods film. Mm. Men, men när Sally berättar rösten så är det på sätt och vis intressantare Att ha honom i fokus, för det är liksom Och det kanske Det kan mycket väl vara så att jag missar varför mm. Men jag vet till exempel inte varför food blir påhoppad När de går från pizzerian och nej, uh, nej. Salle sen springer nej, springer tillbaka. Och det är också typ så här, de säger flera gånger att Och det köper jag hundra procent att I Södra Rid och Skövde så känner folk varandra mm. Typ, särskilt om det, är om det går i gymnasiet, Så man har koll på folk. Mm. Och om man inte har koll på folk så vet man någon som vet någon som vet någon. Mm. Så, så att den här idén med att han råkar ut för en misshandel och det blir sen helt överspelat och det inte är inte ett liksom, problem. När det presenteras i början som att de går och slåss hela tiden. Det mm. mm. är också typ så här, när man, när man ser på filmen är inte det ett problem. Men när man tänker på filmen efteråt ja, det, så är det. blir det ja. konstigt. Mm. Mm. Uh, en annan sak som jag insåg nu är att jag har, jag har inte jättemånga kommentarer skrivna. Men en av dem är typ så här: Fusi, vilken toppenkille. Jag kommer inte ihåg vem Fusi är. <laughs> nej, det är inte jag heller. Men varför jag, skrev du det? Jag vet är det inte. Han, det är inte han som gör alla olika karaktärer, nej. Jag vet inte, det kommer, uh, uh, det kommer efter, uh, eller det kommer innan. Uh, Um, foods eh, brorsa går förbi kyrkogården eh, och gör en eh, Doctor Who-referens. Mm. Han går förbi och står en ängel där. Och så, är ah. han, så pekar han på den och är typ så här: kolla, don't blink. Ah, det ty, missade <laughs> jag inte, Det missade <laughs> jag också. <laughs> nu öppnar Anna dörren och var typ såhär, Doctor Who-referens, va? För <laughs> hon såg inte den delen av filmen. <laughs> ja, men hon såg inte hela eller? Nej. Nej, nej. Eh, eh, apropå eh, någonting mm, som mm. gör, ja okay. eh, Min andra kommentar, mm, mm, som mm. jag heller inte förstår, som händer direkt efter Dr. Who-referensen. Mm. Varför håller Andy på att torka snus? Vad är det jag har missat? Jo, jag fattar inte jag heller. Nej, jag vet du inte. Du är ju en snusperson. Berätta. Jag är ingen snusperson. Men du har snusat. Det var många år sedan. Pff, två år sedan kanske. Fem år sedan. Åtta. Åtta. Hur som helst. Mm. Det, alltså, vid ett tillfälle i början, efter typ såhär inbrottet Så försöker Food få Andy att hjälpa honom Jag tror det är med typ såhär Stölden på konstmuseet mm. Som visar sig vara att de har, ja, de har, ju satt upp en tavla Så de har tagit den uh, Så har vi en scen inne i Andys lägenhet Där han står med en hårtork mm. Och så har han lagt upp massor med typ så här, portionssnus mm. På fönsterbräd och torkar dem Med hårtorken och Portionssnus ska väl vara lätt fuktigt? Jag... Eller det ska väl inte jag... vara torrt? Alltså jag tror att han... Så här, när jag såg det så tänkte jag, ja ah, han gör sitt eget snus. Men då, ja. gör man det, då gör man det helt och hållet i ugnen. Ja. Då behöver man inte hålla på med så här. Utan jag tror att det han gör är att han har tömt sin snusdosas kopp med använda snusar. Ja. Och det vill man inte stoppa in i munnen igen för att det är kallt och klibbigt ja. och äckligt. Så då så fönar han dem torra så han kan använda dem igen för att han är eh, fattig. Hmm. Har du, framstår jag nu som en eh, rik knös som aldrig har <laughs> levt på så lite pengar att jag måste återanvända min snus? Ja, men lite. <laughs> <laughs> Fan också. Jag har ju letat liksom i, när jag var nikotinist, så jag har ju letat i, i askoppar efter, efter liksom, fimpar, som, där det är så mycket tobak kvar så att jag åtminstone kan få ta två blås Du, du har inte varit där. Nej, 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 jag har ju inte det. Nej. Jag har ju inte det. En sista grej jag hade apropå berättartekniskt, och, och ja. så här, för jag är med dig att Salle kan vara berättaren om det är mer Salles film. Mm. Mitt problem med den här är att den, den känns ganska spontan och improviserad. Ja. Och då, när en film är så, så tycker jag att här, den här negativa inställningen som ska driva handlingen framåt är lite kontraproduktiv. För att improvisation, ja. då handlar det om att, alltså yes and-grejen, att du måste bejaka mm. hela tiden. Så vilket gör att... När han går in och hatar ner på den som vi tror är huvudperson, så blir det som att man sätter en stoppskylt hela tiden, vilket gör mm. att det inte blir framåtanda, utan istället så blir man så här, men varför, om, om du är huvudpersonen, varför sätter du stopp här, eller vad, vad, ska vi, vad ska vi heja på, eller vad handlar det här om egentligen då? Mm. Mm. Ja, det, det... Mm. Och... Ja, och samtidigt som, nu när vi pratar om det, jag vill, ha fler, jag vill ha fler filmer där man inte tycker om berättarrösten. För det, det är ju spännande. Ja. För det är ju typ så här egentligen så är ju inte jag så intresserad av vad fan som händer Food. För han är en, en tråkig jävel som mm. inte vill hjälpa till och göra någonting. Mm. Uh, och han klarar ju inte av på något sätt, och det är, man är tonåring, man är korkad. Men mm. det är verkligen typ såhär, han vill inte göra, göra någonting. Han Nej. är bara en, en, en slapp jävel, det enda han gör är att gå och handla ibland. Så att han är ju inte så spännande på det sättet. Men när du har en berättarröst som hela tiden spyr galle över hur jävla dåliga han är, då blir han lite mer spännande, mm. inser jag så här i efterhand. Ja. Och det draget tycker jag, typ så här, jag vet inte om det var perfekt utfört, men det är ju om inte annat spännande. Mm. Och sen? vill jag säga det, för att i början så var jag lite sådär, mm. de första tio så var jag lite, när liksom det skulle ösas på med olika grepp och mm. det inte riktigt höll och jag tyckte inte att skådespeleriet hade landat riktigt än för det var mycket, <laughs> mycket sånt bara, som jag sa, det här köper inte jag riktigt, är det det här jag ska se, fan, men som jag sa, att 60 minuter in i filmen så är jag rätt engagerad. Mm. Det, det får man ändå ge den. Ah, den ja. Jag tänkte säga att den påminner mig också lite om... Jag, vet inte om jag, jag tror inte jag pratar om det här i podden, men för, några, för några, några månader sedan så var jag och Anna och såg på... Vi var på Biokapitol i Stockholm och på vägen mm. hem så kom det ner två snubbar som var i gymnasieåldern. de kanske var 18 eller något sånt. Mm. Som var uppenbart fulla och hade varit i slagsmål. Och de var så jävla typ så här. de var så jävla pepp. Ja. Och berättade om, uh, den ena var typ, det var verkligen så, den ena var typ såhär, ja men såg du att jag så här, slog, slog honom? Och den andra var typ såhär, ja men det var när jag slog honom Så han, typ, han, ja, du... han försvann. Och vi åkte då, nu, välkommen till uh, ja. typ såhär uh, lokaltrafik med Anders uh, i podden. Uh, då åkte vi då uh, till uh, T-centralen vilket är typ Inser jag nu. De, de skulle ner på, jag tror de, de skulle ner på eh, tvärbanan. Eller inte, Ni var förlåt, inte på nej, Nej, bort... på att de skulle ner på pendeln. Vi var, ah. på, vi var på gröna linjen. Ah. De hade kunnat åkt åt andra hållet och hoppat direkt på. Men jag tror att, för de, pra, de pratar mycket om, den ena var typ såhär, ah, men jag vill, han vill inte iväg. Och den andra var typ såhär, men nu är vi smarta. För att polisen kommer komma, så att vi sticker härifrån. <här> ah. Och var typ såhär, åh oh, vi är så jävla smarta. Och den var lite typ så här. Jag vill inte mucka med de här. för man fel saker så man in. För de är så jävla hypade. Men samtidigt var jag lite typ så här. Okej, okay, det finns uppenbarligen ett gäng. Typ såhär. Småkillar som verkligen blir. Som känner att de får, för, har något av att visa att de kan slå någon annan på träften ja. Jag... ja, men verkligen. Och det, ja. Apropå det. För jag antar att, att det finns en koppling till filmen här. Och det, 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 det har jag också. Det är apropå du frågade med skådespeleriet mm. och såhär. Ja. ja. Jag känner ju igen de här typerna och har mm. varit jävligt rädd för dem. Mm. Flera gånger under min uppväxt. Och också rädd. Den här filmen liksom eh, säger ju att så här, ja, du skulle nog varit rädd. För att killar i grupp som, som pressar varandra, det finns ingen gräns. Och, och, och jag vet att, att, att när jag har träffat på, det var någon gång liksom när jag var kanske 13, 14 och hängde liksom ett tag i sånt här gäng. Till slut så kom jag hem och hade, liksom, jag hade spenderat kvällen med att slå sönder brevlådor med, med, med basebollträ. Och bara mm. så, du vet, en vecka efteråt så här, va, hur gick det här till? Mm, och, mm. Och, och den lyckas ändå förmedla den liksom, gränslösheten på ett väldigt ja. bra sätt. Jag tror på den här, den här Sally-karaktären, han finns på riktigt. Ja, ja, och han... Ja, ja. Och, och han du ska också vara jävligt orolig när du möter honom, för att du kommer att få spö. Mm. Mm. Ja, och det... Är... Precis, och jag... Ja. <laughs> <laughs> ja men, jag, jag, det är fördelen med att komma från en liten by, där finns det inte tillräckligt mycket, där, där har man bara plats för en grupp. <laughs> ja, <Och laughs> men den gruppen kan ju vara fel också, å andra sidan. Ja, ja men såklart. Ja. Såklart, mm. och det, det, blir alltid, det blir alltid fel på något sätt, för som du säger, det är ju gränslöst. Mm. Uh, och jag är ju såhär, det jag skulle säga, jag tror att det var också, när man är medveten om det, det är mm. då den här scenen i typ den här tjejens sovrum som de spolar förbi, mm. blir extra jobbig. Ja, jag, jag, jag tänkte dra en parallell eh, till den också, eh, till varför, det har, eh, det, det går lätt över gränsen. Och jag har, jag har haft tjejkompisar eh, som har råkat ut för det där. Och då, det har inte slutat med att man bara drar ner byxorna, utan, utan det blir värre. Mm. Och jag tyckte att det var... Om det inte ville berätta någonting mer än att det skulle vara en av de här bragderna, så kände jag att den scenen, det, det blev för mycket. Ja, alltså, jag tänkte... De... Blev... Den är jobbig. Den... Jag tycker mm. att de kommer undan med det lite i slutet, med tanke på att de är typ ihop i slutet. Ja, ja absolut. Uh... Så, men man är typ så här, den slår, jag tror att den också slår hårdare än den är tänkt att slå. Mm. Uh, när den väl händer. Mm. Och uh, jag tycker att, att, att det här metagreppet med att, att eh, liksom berättarrösten kommer själv säger, och bara så här, eh, i med bromsen nu, vi ska mm. nog inte fortsätta titta på det här. Jag, jag, jag kan väl respektera det, Man hade också kunnat bara ta bort det. Ja. Mm. Den, den, ger, den ger inte så mycket Nej. egentligen. Nej. Uh, uh, ja, jag har egentligen uh, ingenting mer. Nej, fan jag var på väg någonstans. Men jag, jag tappade bort det. Jag tappade mm. bort det på vägen. gör ingenting. Uh, jag kan ju säga så här innan du börjar. Börja. In, ingenting om, om någon, vad, hur man kan göra den här och att den blir bättre någonstans För, det kommer inte bli någon Hollywood-remake på den här. Nej. Främst är det för att jag tänker inte kasta Leonardo DiCaprio i den här. Nej, nej men det här är ju, den här är ju den här klassiska. Det är samma när man väljer typ så här barnskådespelare. Barnskåd mm. Att det går inte. Och skulle man göra en Hollywood-remake av den här så tror jag också den tjänar på att ha amatörskådespelare som mm. är nära rollerna. Ja. Uh, Samtidigt som att den här typen av, vad ska man säga, förortssverige. Mm. Svårt att göra om till Hollywood-film. Ja, då ska det bli liksom äh, hade, den, det... Hade, den varit, hade den varit sämre. Så att man mm. kunde sitta och vara rolig över hur dålig den var. Då hade man kunnat göra det. Ja. Men nu ligger den på en plan där den faktiskt berättar en historia som jag inte tror du kan transplantera <laughs> i ett annat land. För den hade sett annorlunda ut oavsett om det är i en förort i, till Paris eller till New York eller mm. Me liksom Mexico City. Ja. De, här, och, de här historierna finns, men de ja. ser inte ut så här. Precis, och, och i ärlighetens namn, eh, det kommer liksom inte bli skärmigt med att göra typ så en do the right thing, fast nej. Alltså, i det här. Det, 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 nej. Så vi, jag, jag sket fan i det. Du sket i det, du var typ såhär, ja. jag har bättre saker för mig. Ja, det har Så jag. Så det är jag som fick dra det stora lasset med och skriva att skriva ett jävligt... Du ska bara veta hur lång tid det tog för mig att komma på vilka 12 saker jag hade gjort idag. Ja, verkligen... jag förstår att det var jobbigt. Jag förstår det var att då, eller, för... <laughs> Svårt att komma te... på att du hade gjort tolv saker. Ja, det var därför ja. te-kannorna räknades som två, tror jag. Jag vet inte ens om det blev 12 saker. Jag jo, tror, du tror det blev att det för... att, du, att du... Att en var att du bryggde te. Och en var att du drack upp det eller något. Ja, nej, men det är ju två bryggningar, så det var två. Ja, just det, var så det var. Svåra, mm. va? ja. Och sen att räkna tebryggandet ja, som en bransch, det och för sig, det var en bragd att skriva. Ja, det var det Det skulle du haft med. Ja, det var det, du skulle du ha avslutat med det. Ja. ja, men nu blev det inte så. Nej. Det det däremot blev, mm -hmm. det var Vad ju var... att... Vi hade i alla fall tur med podden. Ja, den var bra. För att vara svensk, bror. Hej. Japp, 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 japp. Saker eh, Anders och Sebastian inte ska göra. Säga bror till Bra. varandra. <laughs> ja, ja, ja. Det har du ja, helt rätt är, i, bror. Vi är för vita, så är det bara. Ja. Ja. Och för gamla. D vi, men jag tror mm. att vi skulle kunna komma, komma undan eh, att vi är snubbiga nog för att kunna kalla varandra för kingen. Ja, men det tror jag. Mm. Det tror jag. Eh, Tjenare kingen. Ja, men det tror jag. Ja, läget Kingen? <laughs> vad har du slaktat på jobbet idag då? <laughs> Nej, det kanske man inte säger. Jag vet inte. Fan. In inte en aning. Men du, det är Nej. inte därför vi är i del tre. Uh, Uppsamlingshitet eller, eller vad ska vi se på nästa gång? Precis. Uh, mm. Jag vet ju vad vi ska se på nästa gång. Det vet jag också, men vet, mm. vet Anna det? Uh, Anna vet det, för jag berättade för henne uh, tidigare idag faktiskt. Ja, uh, blev hon glad? Ja, hon har ju vetat om det sen tidigare, hon visste bara mm. inte vilken, vilken, vilket avsnitt det skulle vara. Men nej. nästa gång så ska vi ju se på sanning och konsekvens. Mm, inte eller, utan och. Alltså, det, grejen, nej, förlåt. Uh, jag blandar ihop det, för sanning nej. och konsekvens finns också. Jag tror det är sanning eller konsekvens. Ja, ja, okej. Okay. Det finns en orsak till allt som hände den här hösten. Men det jag inte förstod, det var att så små sanningar kunde få så stora konsekvenser. Och jag kan inte säga hur ledsen jag är för det som har hänt. Lovar du att inte säga något? Säkert? Vad snackar du om? Sabina har inga hemligheter med dig. Har ni inte? Du har visst glömt nåt. skulle det vara? Tänk om jag skulle berätta det för henne? Du säger väl inget? Vad håller ni på med? Ljug inte! Vad fan är det som ljuger här det? är det som ljuger? Vad menar du med Dra helvete! Du vill. Du ska hämnas på henne. Kommer det inte Karin, så kommer det inte du heller. Fattar du det? Karin, sanning eller konsekvens? Vad ska jag säga? Konsekvens. Konsekvens? Karin! Karin! Nu får ni lugna ner er, hörni. Du, då? kolla Sanning eller konsekvens däremot kom ut 1997. När jag var för gammal för att se på den här typen av eh, ungdomsfilm. Det blev ungdomsfilm två gånger på raken. Varför har inte jag sett den? Jag var ju 13, 97. Ja, du, precis. Du borde ha fucking ätit upp hela den här. Ja. ja. Mm. Det är, och det är ju... Det är ju egentligen, om man ska vara elak, mm -hmm. det är ju samma film som 12 Bragder. Det är, <laughs> ja. ju, det är ju nämligen 12-åriga Nora som slits mellan de olika positioneringarna i klassen. Det tuffa tjejerna på ena sidan och den mobbade tjejen på andra. Okej, okay, det är inte alls samma. Nej. In uh, men det är, det är det vi ska se på. Sanning eller konspiration. Det är väldigt roligt, för det, kommer, det, det är ändå kul att ha två liksom, ungdomsfilmer eh, som är så vitt skilda. För det här mm. gissar jag är mera problem eh, som, som du och jag mer kan känna igen. Mm. Uh, och framförallt så, den, har ju, den fick ju guldbagge för bästa manus. Mm -hmm. uh, och och uh, den har fått i Stockholmspris för bästa manus också. Fick, Varför ska uh, vi se den då? Uh, för att uh, jag tror inte, jag är inte säker på att den håller. Det, och ja, vi, sen så vill jag också säga det, vi tycker ju om att göra nedslag ja. eh, i, i olika tidsåldrar. Och se det... liksom, så här, hur mycket har hållit för tidens tand. Och hur mycket som belönades med guldbagge för bästa manus hade idag inte ens fått en nominering. Det är också, jag tror att, och det här kommer låta konstigt, men jag tror att en av, en av nu när man är för gammal, så kan man se på den Liksom på ett annat plan för man kan inte längre identifiera ah, med mm. de här personerna. Mm. När man, uh, när, i alla fall när vi var den åldern när den kom så fanns det en chans att man antingen i mitt fall då precis att man hade gått igenom det här för några år sedan. Mm. Uh, för ditt för att det här hände exakt just då. Ja. Mm. Uh, så hur blir filmen när man inte längre bryr sig, tycker att de här sakerna är viktiga för man, vi, man faktiskt har upp, genomlevt och vet att men de pers personerna man hängde med i högstadiet eller början. Mm. Ja, jag har några av dem på Facebook? Flera av dem är jättetrevliga. Men det är ju inte folk man umgås med. Nej, nej, nej. Men det var ju världens viktigaste personer. Ja, det var det, det var enda, det var ju talt. hela ens liv. Mm. Mm. Ja, men det är spännande. Och, och, och sen är det ju så här, vi har hållit på nu i tio plus år. Det är fortfarande vi, vi, så att det är, ursäkta, 90-tal. Det, ja, det är där vi, vi hör hemma. Vi måste se, vi, vi måste se filmer som även har fått guldbaggar. Så är det ja, bara. Mm. Så är det. Uh, mm. Med allt det sagt, vill Kommer ni Anna tips? vara med? Nej? Jo, Anna kommer vara med. Så jag glömde bort att säga det. Ja. ja jag tittar ja. på henne nu. Visst kommer ja. du vara med? Hon har ger två tummar upp. Bra. Då är det, är det tre videofider eller kommer hon vara med i din videofiler? Det kommer vara tre videofider För att ja, det blir spännande. för konstigt att sätta upp två, två mickar här. Det blir, så, det blir så trångt så. Vi får lösa det på något vänster. Det blir spännande. Mm. Um, under tiden så. Ja, tack för att ni lyssnar som vanligt. Tack. Uh, hör gärna inte, av er. Ja, hör gärna av er. Lättast det är på Facebook. Ni kan såklart skriva kommentarer på vår YouTube-kanal också. Det är vi mm. jätteglada för. Och ni får jättegärna uh, Lyssna på oss på, på, överallt där vi finns Ja, överallt, mm. överallt och många gånger Ja, bra! Nu mm. okay. äh, lägger vi ner för idag Nu ska jag se på något bra, tänker jag mig e Någon sån här film eller något Vi får se, vi, ja, vi får något. se vad det blir ja, eh, roligt. Men, men det behöver vi inte prata om här Nej, det behöver vi absolut inte göra Hej Hejdå!